Nu kollar vi. Nej, nu börjar jag. Det är nu jag börjar. Kör. Är det nu det börjar? Det är skit. Det här är ju mer den bästa i världen. Den drycken jag... Alltså det här är min. Fattar ni inte? Faktiskt det är en pant. Fattar ni ingenting? Kolla här, man får 50 000 pund. Titta här. 50 000 med mer. Titta här. Man får en cykel och köper. Kolla inte på det här. Bara ett öre. Den här kostar bara 50 000. Han har inte pajat burken. Sticker ifrån. Jag har den här på blocket. Det blir bara 5 kronor och 99. Köp den här som någon slickar på för 40 miljoner. Köp den här korken för 2 miljoner för en slick för en tjej. Du kan få den här för 50 000. Messi har slickat den här för den här. Lionel Messi för tank. Det är en autograf på den här. Ser du? Ja, Messi. Det här är sportnytt. Vi filmar reklam. Bra för media och allting. Extra pris. Det kostar bara 50 öre. Okej, stäng av snart. Så du vet, recenserar av Elias. Hej då.